Jag har kört det är 200 men man är bra statistik. Vi vill ha på nummer 2 och andra hästen nummer 6 Dominik. Fruktansvärt att få köra med. 20. Vi pullar för fullt här. Gud vad är de bra. Kvalificerade nummer 7, återinsvängar, hamna först med. Du ser väl att Kevin inte börjar köra. Han fick ju fulla. Nej. Helvete. Diskvalificerad nummer 9, Indiana Dahl. Vi reser oss igen. Det är grabben, han kommer bli lite driver. Han springer orient. Jävlar vad han springer orient. Fan, det är som en halvtest. Det ska han ju inte vara med. Diskvalificerade nummer 3, Dahls Eko, Jenny Malt. Håller han i galopp? Håller han i travaman där? Ja. Nej, diskvalificerade nummer 9. Om de inte såg det. Är det tiden? Diskvalificerad nummer 8, Mäste, Amanda Lindefeldt. Henne känner inte vi. Jag är lite jävla. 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 Jag är lite jävla